11.43. Anja funktionsregeln F med en formel om F. Kvadrerar ett tal x och lägger till 3. Så f av x, vi kvadrerar den. Och sen lägger vi 3. Där är vi klara. Är vi klara, menar jag. Okej, den andra, f av x. Vad säger jag? Subtrahera 3 från ett tal x och kvadrera resultatet. Alltså vi subtraherar 3 från x. Och sen vi kvadrerar resultatet. Det gick fort. Bara läsa vad de säger och sen omvandla den till matematisk uttryck. Eller matematisk språk då, om man säger så.